Svart mot en gyllene sky, en havsörn framåt svevar, vilar på vingarnas par, spejar mot havsytan ner, där under stormvindens gny, andungen skyndarna fly, vingarna små mot svallvågor slå som på öde havet går. Men i en vik man hör musik, just denna ton. Man tar ett gupp och man får upp konversation. Min fröken, vet ni vad jag såg idag från strand? Jag såg en hasen som slog ner och tog en namn. Havsörna vingarna skrämmande den nådde vår flyende and. Trött på att dyka och ensam på sjön sökte hon simma i land. Just när hon nådde vår skyddande vik, havsörna vingarna stolta musik, hördes på nytt på i havsörnens klot, den lilla anden till himlen for. Nej, är det verkligen sant? Otänk den stackars lilla, i dessa rysliga klor, hackad av havsörnens nät. Kunde hon ej komma loss? Nej, hon försökte förstås. Men kära ni, såna klor sitter i, man blir aldrig, aldrig fri. Min herre, att ni är en örn och jag en and, det riktigt känner jag, det tycker jag ibland. Och därför är jag också rädd för era klor. Ni är nog farlig, mycket farlig, säger mor. Inte för det ni är rädda, jag tror, men ni kan likna en and som vill fly undan, ja, ur era klor. Aj, vad ni trycker min hand. Gör jag, förlåt mig, för all del jag ber. Folk pratar, vet ni, så mycket om mer. Jaså, jaha, men det gör inget fall, för ni dansar så härligt vals. Hej och välkomna. Idag är det onsdag. Jag skrev igår på internet. Tänk om internet skulle vara en marknadsplats. Där alla personer kunde marknadsföra sina tjänster och produkter på lika villkor. Tänk om internet var en sån plats där alla företag och alla människor kunde verka på lika villkor och marknadsföra sina produkter, sina budskap och sina tjänster på lika villkor. I min enfald har jag alltid levt i den vanföreställningen att internet var en sån plats. Ungefär som den amerikanska drömmen. Att alla kan lyckas bara de jobbar riktigt hårt. Här kommer sidensvansarna. Kan alla lyckas? Har alla samma förutsättningar, alla företag och alla människor samma förutsättningar att nå ut
och lyckas på internet som det ser ut idag. Havet säger nej. Nej, självklart är det inte så att alla människor har samma förutsättningar att lyckas på internet. Och det handlar ju inte om uppkopplingshastighet. Att du har för långsam lina, för trång lina. Utan det handlar om att internet är begränsat in i minsta detalj. Det finns några sätt som du kan gå runt de här begränsningarna på. Eller inte ens gå runt, utan du måste liksom bli en del av systemet för att utnyttja det. Till exempel så har systemmedia, mainstream media, väldigt obegränsad tillgång till internet. Så när de publicerar någonting så kommer 1 miljon fler personer nås av det bildligt än om du som privatperson gör det. Om det inte är någon som vill framhäva privatpersonens budskap. Så antingen kan du göra någonting som media vill skriva om, och så kan du nå ut på det sättet med ditt företag, ditt budskap eller din produkt eller din tjänst. Eller så kan du köpa in det på nätverket via till exempel Google. Men du kan inte bara skapa en hemsida och tro att du konkurrerar på lika villkor med alla andra företag som säljer liknande produkter eller tjänster eller budskap. Så vi ska leva i en bild av att det är upp till var och en och den enskilda människans... att vi ska leva i bilden av att internet är ett rättvist forum där alla bedöms på samma grund. Man skulle till exempel kunna döma ut mig och säga att... ja, men du har inte 3 miljoner följare. Det är för att det är ingen som lyssnar på dig och är intresserad av vad du säger. Vem tror du att du är? Ja, men tillbaks till grundfrågan då. Hur skulle det se ut? Hur skulle världen se ut om internet var fritt? Och att alla exponerades på lika villkor. Ja, förmodligen skulle inte internet finnas då. För vem skulle vilja betala för ett sånt nätverk? Det kanske är lika bra att det inte får finnas. Om det är så att det måste vara korrupt för att kunna existera. Men jag tror ju att det skulle gå att göra ett fritt internet. Jag tror i alla fall inte att någon människa kan föreställa sig hur ett fritt internet, vilken kraft ett fritt internet skulle ha och hur olikt det skulle bli det vi har nu. Och då kommer vi väl inte helt osökt in på de här bottarna. Uh,
Alltså bottar, det kan väl vara bottar, troll. Jag pratar om det i samma mening nu. Det kan ju vara då personer som är avlönade för att skapa opinion eller motverka opinionsbildning. Eller så kan det vara bara dataprogram som copy-pastar och sprider hat och anmäler. Igår pratade jag om de här KKB, källkritikbyrån, som är en svensk fact-checkers som samarbetar med Facebook och i princip alla globalistiska organisationer ni kan komma på. Jag har inte pratat med dem på jättelänge. Jag har inte pratat om dem på internet på jättelänge, men nu gjorde jag det igår. Och vad händer då? För första gången på ett halvår så fylls mina kommentarsflöden både på YouTube och Facebook med troll. Människor som jag inte tror existerar, eller kanske existerar, men är avlönade. Och de skriver de märkligaste kommentarer och mest osammanhängande som går att hitta. Men de har varit borta jättelänge. Men nu när jag pratar om KKB, källkritikbyrån, så kommer de tillbaks. Är inte det märkligt? Är de länkade till källkritikbyrån på något sätt? Kan det vara så att de här bottarna eller trollen, de rapporterar, anmäler inlägg till Facebook och YouTube. Och sen så tar Facebook eller YouTube upp det här och så skickar de ärendet till källkritiksbyrån som får bestämma om det är sant eller inte. Kan det vara så att källkritikbyrån inte skulle finnas om inte trollen och bottarna fanns? Jag vet inte. Vad tror ni? Skriv i kommentaren. Sent igår kväll så kom en nyhet, eller det var egentligen två nyheter igen på SVT. Det handlade om att regeringen meddelade att Sverige kan få nya modulära kärnreaktorer. Och över den nyheten så var ett uttalande från någon typ av energivärldens branschorganisation. Och hans ståndpunkt och det som han ville förmedla, det var att han tyckte att det var fruktansvärt att regeringen skulle lägga sig i energipolitiken. Utan det var endast energiföretagen som skulle bestämma över Sveriges framtida energi. Politik. Hur kan man gå ut och hävda det 20 december 2022 att näringslivet och privata vinstintressen är de som bäst bestämmer över det svenska energisystemet? Jag menar, de som inte förstår det budskapet och det orimliga i hans ståndpunkt, de kommer ju aldrig förstå. Eller? Går det att förklara till och med för dem som inte förstår det budskapet? En annan nyhet som inte släpper taget riktigt, som ligger och puttrar lite, det är det här. För ett tag sedan så föll det ner en rymdsten i marken. Jag tror att det var
Jag tror att det var norr om det var mellan Borlänge och Västerås eller någonstans där. Men den här rymdstenen var stor och jag tror att det var en sån här bolid. Det går att söka på den på nätet. Det var ett otroligt ljussken. Den föll ner i alla fall på en markägares mark. Och några entusiaster då, vilka de nu var, återstår väl att se. Hitta den här då. Och de har då tillträde till att leta på marken i och med Sveriges allemansrätt. Det uppstår en tvist, sägs det, mellan markägare och upphittare. Gäller allemansrätten eller gäller markägarens rätt till det här föremålet? Det blir rättegång. Båda parterna vill. Deras mål är att det här föremålet ska hamna på ett museum. Så de vill samma sak. Men de drar det till rättegång. Upphittarna vinner. Jag tror att det inte var det så. Det spelar ingen roll. Jag tror att det var så att upphittarna vann. Och markägarna överklagade. Det kan ha varit tvärtom. Men det spelar absolut ingen roll. För de vill ju samma sak. Så att man har fått en dom då, men ändå så överklagar man. Det ska upp till högsta instans. Vad kan det här handla om? Jag tänker att det kan handla om gruvdrift och mineralfyndigheter som hittas på privata markägares mark. Du har ju då som privatägare inte rätt till din egen mark, det som ligger i jorden. Utan det kan då, jag vet inte om det heter exproprieras, det är väl när staten tar över, och det här är ju inte det. Det heter säkert något annat fint ord. Skriv i kommentarerna om ni vet vad det heter när staten går in och bestämmer att ett privat företag har rätt till ett annat, en annan juridisk persons mark eller det som är jorden under. Det är i alla fall intressant och spännande att följa vad som kommer hända i det där. Det kommer väl inte hända något nu i år, kanske mer, om det ska bli en ny rättegång. Vad hände med Swedbank och Bonnesen? Blev det någon dom där? Det är helt tyst, va? Ska det överklagas nu, eller? Jag tror det. Har det gått så långt? Och i Asien, jag vet inte vad det hette, om det hette Taiwanesiska sjön eller Thailändska viken eller någonting, så var det en korvett, kustkorvett kanske, som blev överraskad av tidvattnet och sjönk, fick slagsida och sjönk. Hur kan ett militärt fartyg bli överraskad av tidvatten? Finns det inte information om tidvatten? Mycket märkligt. Och sen var det också märkligt att matroserna, de militära matroserna, verkade inte ha några uppgifter, utan de videofilmade med sina mobiltelefoner när det här hände. Den här Ola Larsmo som jag pratade med igår. Vad står han egentligen ideologiskt? Det verkade vara känsligt det här med rashygien för honom. Fnittrigt.
Varför är han så intresserad av det där? Är det för att få träffa kungen? Varför har han två parallella teorier om hur det gick till? Varför nämner man inte Carl von Linné som levde på 1700-talet? Och verkar vara anfadern till alla de här märkliga idéerna. Det står ju till och med i SO-rummet. Vad kan bli mer systeminformationiskt än SO-rummet? Och varför går han ut och skyddar Källkritikbyrån? Det känns ju nästan som att den här Göteborgspost-artikeln är en beställning från Källkritikbyrån. Källkritikbyrån, jag kommer ihåg för några år sedan, den här Åsa, hon hade gjort en bok. Källkritikbyrån har ju också tidigare haft ett faktagranskningsprogram på SVT. Den här Åsa hade i alla fall gjort en bok som marknadsfördes i SVT i ett nyhetsprogram, tror jag det var. Det var Kulturnyheterna, tror jag. Och personen som gör det här inslaget, det är en praktikant. Är det för att någon annan inte ville göra det? För att det var för uppenbart att man inte ska marknadsföra en samarbetspartners böcker? Jag vet inte. Jag får ofta frågor om TV4, om jag inte kan granska och titta på deras nyhetsrapportering mer. För det första så vet jag inte hur jag ska se det utan reklam, för att jag har något inlogg där, men det blir alltid märkligt att jag hamnar på någon annan sida när jag försöker gå in på TV4. För det andra så mår jag så fruktansvärt dåligt av TV4s estetik. Som egentligen är mindre farlig än SVT:s. TV4s estetik är mindre förljugen än SVT:s. SVT:s estetik är mer en trojansk häst än TV4:s estetik. Och för det sista så tycker jag inte att TV4:s roll är lika viktig som SVT:s roll är. Även om säkert TV4 får massa statliga bidrag, så är det ändå SVT som står för public service-uppdraget. Och det är det som gör deras propagandistiska framtoning så allvarlig. Det är två korpar här och nu kommer en jättestor svan. Eller jättestor. Jo, den ser väl så. Nu, jag tror ni kommer få se den. Om den inte ser mig och höjer sig. Men nej, den går ner. Nu. Ser ni den?
Ja, jag hoppas att ni såg den. Ståtliga djur, de där svanarna. Det var en privatperson som räddade livet, förmodligen gjorde hon det, räddade livet på en svan i Göteborg. Som hade, den här svanen hade irrat sig in på kanske Avenyn, jag vet inte, men i stadskärnan i Göteborg, och hon hoppade ur bilen och gjorde en hjälteinsats och grep den här svanen och körde den till en plats som är mer lämpad för svanar. Black Swan. Kom gräsänderna här igen, men de flyger nog lite för högt för att ni ska se dem. Där hörde ni dem i alla fall. Fantastiskt lugn och fin dag idag. Nu kommer en gräsand på efterkälken. Nej, det är ingen gräsand. Kanske var en lom eller en dopping. Vit buk och svart huvud. Det kanske ni kan skriva i kommentaren. Sidensvansarna är glada att jag inte filmar deras mat. Jag har glömt att säga något idag. Ja, en sak som man kanske borde beröra, det är ju det här med schimpanserna och kopplingen till rasbiologin. Det går ju hand i hand. Det är exakt samma sak. Man utför experiment på schimpanser för militära ändamål ibland. Alltid. Är det någon gång för någon sorts progressiv utveckling av samhället som man genomför sådana här experiment? Är det någon som kan hitta ett sådant användningsområde? Utan de här experimenten utförs för att kunna kontrollera människor, lära sig kontrollera människor, eller djur, eller kontrollera människor via djur då. Och det är precis samma sak som rashygien och rasbiologi handlar om. Inte speciellt många av de människorna är ideologiskt övertygade. Utan de har det här som förevändning för att hitta metoder att kontrollera medborgare. Medborgare generellt. Fritänkare i synnerhet. Så jag tror att det finns en anledning till att Ola Larsmo och Uppsala på 20-talet, Rasbiologiska institutet, att det kommer upp just nu. För det hänger nämligen ihop med schimpanserna och det hänger ihop med Umeå och Sveriges roll i den här typen av genetisk forskning, arvsmassa. Och det som blir lite märkligt då, det är att de här krafterna då som skyddar det här systemet, om de var lite smarta så skulle de ju göra allt för att få ut information om hur hemskt det här var på 20-talet. Och säga att
och göra upp med det för att dölja det som de sysslar med nu. Men grejen är att de kan inte göra det. För de har inte gjort upp med det som hände då. Och det har fortsatt och det är mycket värre nu än vad det var på 20-talet. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensson.